Hej och välkomna till den kristna vikingen. Idag tänkte jag tala om Eva såsom revbenet ur Adam. Och jag tänkte börja med ett bibelord som är Första Mosebok kapitel 1, vers 27 och 28. Och Gud skapade människan till sin avbild. Till Guds avbild skapade han henne, till man och kvinna skapade han dem. Gud välsignade dem. Det här är ju första delen av skapelseberättelsen och det här är den generella översikten då det berättas att Gud skapar man och kvinna till Guds avbild. Det finns en sak här som jag vill påpeka lite grann bara, och det står att till Guds avbild skapade han. Det är alltså i den svenska översättningen och även den engelska tror jag väljer man att sätta Gud som han. Grundtexten säger att det är bara Gud och ger alltså Gud inget kön. Utan det är svenskans språkliga val sätter Gud som han. Så avbilden i Gud är både manligt och kvinnligt. Och Gud skapar mannen och kvinnan till sin avbild. Sen om vi då hoppar fram till själva bibelordet där det pratas om Eva skapad som en del eller från Adams ena revben. Då är det i Första Mosebok 2:21 står det så här: Då lät Herren Gud en tung sömn falla över mannen, och när han somnat tog han ut ett av hans revben och fyllde dess plats med kött. Det första jag vill påpeka lite här är att det så att Gud lät en tung sömn falla över mannen. Så ordet för mannen är Adam. Och Adam är det hebreiska ordet både för människa och för ett mansnamn så att säga. Och det är viktigt att förstå att här tidigt i Bibeln, så enligt hur jag ser på det och flera andra teologer ser på, att här är inte mansnamnet Adam som används, utan det är ordet för människa. Men jag vill att vi tar och tittar på det här i varje fall med revben då. Att när Adam, den första skapade människan, somnade tog Gud ett revben och fylldes plats med kött. Om vi bara ha kvar det i huvudet, ett revben, och hoppar ner till Första Mosebok 2:23-4, så står det så här. Det är Adam då som pratar om Eva. Denna är nu ben av mitt ben och kött av mitt kött. Så här i Första Mosebok 2:23 så är det helt plötsligt ben av mina ben. Adam refererar till flera ben, inte bara ett revben. Så Adam säger alltså att Eva är ben av mina ben. Det är flera ben helt plötsligt involverat. Verserna innan här så är det ett enda revben. Och när jag hamnar i den här situationen att saker och ting inte verkar stämma överens. Först är det ett revben, sen är det en massa ben. Flera ben i mitt perspektiv, i varje fall fler än 2. Det är 3. Eller flera. Så det är många ben helt plötsligt. Adam säger att kvinnor skapar av många av mina ben. Och då brukar jag göra så här. Är det något jag inte förstår så brukar jag ta det bibelordet, se grundtextordet och sen läsa alla bibelord som det här är. Och då är det ju så här. Ordet för revben, det hebreiska ordet är sela. Jag vet inte om jag uttalar det rätt, men det är sela i varje fall. Och det kan betyda revben. Det kan också betyda kammare. En sidokammare som ett eget rum som sitter fast vid en annan kammare. Det kan också vara som en del av ett rum. Då avdelat med såna här träribbor. Då är sela den här delen av rummet. Det kan också vara den delen av rummet, andra sidan av rummet. Det kan också vara sidan av ett berg.
att säga, bibelordet med berg, då går några uppe på bergskammen och någon går vid sidan av bergets revben eller på nedersidan av berget, på sidan av berget. Och det är bara i det här bibelordet som handlar om att Gud tar någonting från Adam och skapar Eva av det, som man väljer att säga det är ett revben. Jag tycker att en mycket mer adekvat översättning, alltså en vettigare översättning, är ju att använda en sidan av den första människan. Och den sidan tog man och skapade Eva. Och det står ju här i Bibeln att Gud tog då sidan av Adam och fyllde dess plats med kött. Och om man tar en sidan av Adam, den första människan, och då skapar könet mannen och sen skapar kvinnan. Och det här är ju lite intressant, att när jag började gräva runt i det här så visade det sig att den här diskussionen har funnits i tusentals år. Om att den första skapade människan var inte könsbunden. Utan den hade antingen 2 kön eller inga kön alls. Och det här har ju funnits en diskussion om i det judiska bibelsällskapet, eller vad man ska kalla det. Judiska teologerna har diskuterat det här. Och kristna teologer har diskuterat det här. Och jag tycker en mer vettig syn är ju att tolka det ordet som översatt till revben som det överallt annars tolkar i hela Bibeln. Att en sida av människan togs bort och det blev Eva. Och den andra sidan blev mannen, som då fortsatte att vara Adam, men då inte ett ord för mänskligheten. För det är också det, är ju det som är intressant, att ordet för Adam är ordet för människa. Och det är precis som på engelska att ordet för man kan också vara för mankind. Så. Och det är också intressant att se att när kvinnan då skapas så säger Adam att hon är Isha på den hebreiska grundtexten, alltså en del av mig. Det är inte först efter syndafallet då Eva börjar kunna bli gravid och få barn som hon får namnet Eva. Alltså livgivaren. Innan dess så kallas kvinnan bara en del av mig. Och jag tycker att vi kan se det som att först skapade Gud människan. En varelse som inte var man och som inte var kvinna. För att förminska Gud till ett kön, jag tycker det är att göra Gud till människa. Gud har inte ett kön. Gud har inte behov av varken snopp eller snippa. Därför tycker jag att det är viktigt att förstå att först skapades människan. En människa, Guds avbild, utan kön. För Gud har inget behov av kön. Sedan så delades människan upp i 2 delar. Den manliga med snopp, den kvinnliga med snippa. Och jag kommer att bryta ner det här lite mera i ett annat avsnitt. För jag vill hålla mig lite kort så att det är lätt smält. Så, det var allt för idag. Ta hand om dig och på återseende.